En stor burk här innehåller 250 karameller som har samma form men olika smak. Det finns hallon, citron och lakrits. Så vi har alltså en, två och tre stycken olika smaker. Då har vi en, Evy här, som vill veta hur många hallonkarameller det finns i burken. Beskriv hur hon kan göra utan att undersöka hela burken. För man kan ju naturligtvis vända upp och ner på hela burken och räkna hur många som är hallon. Men om man nu inte vill göra det här Så kan man ju ta upp ett antal godisar ur den här burken. Man tar alltså upp ett stickprov. Och det här stickprovet, det får inte vara hur litet som helst. Man kan inte bara ta upp två karameller och dra slutsatsen att alla är hallon eller alla är lakrits eller sådär. Utan man måste ta ett ganska stort antal men inte för stort men inte för litet heller. Så säger att man tar upp kanske 15-20 procent. Man tar upp ett, ett lagom stort antal eh, karameller ur den här burken. Och så undersöker man hur stor andel då som vi har av de här olika smakerna. Och om man nu har valt det här stickprovet helt slumpmässigt. Och att de här karamellerna är väl blandade i den här burken. Då kommer ju andelen då hallonkarameller i det här stickprovet. Att motsvara hur många hallon det finns då i den, i den stora burken. Alltså andelen, den procentuella andelen. Så till exempel om antalet hallongodisar är 30% så i det här stickprovet så kan man då överföra att då borde då 30% av de här 250 karamellerna också vara hallon. Så så skulle jag gå tillväga då. Och till exempel på ett prov då får man ju då beskriva och skriva ner det här som jag har sagt. Då.